Nu är vi här på Brojors hus och min utställning har kommit upp. Den heter Vaksam och den är i tre delar har vi gjort den som. En del som är Days of Ice, en fotoserie som jag tog här i Uppsala på Botaniska trädgården. Och det är extra roligt att få visa den såklart här i sin helhet för första gången. Och sen den andra delen som vi sitter i här är lite senare verk som handlar om konsumtion. Det utgick från den här fotot Belonging som vi har hängt lite spännande här i kombination med uterummet och innerummet. Mitt emellan kan man säga. Och det handlar om tillhörigheter och alla våra grejer och det fantastiska med att det är så himla mycket. Jag gillar själv att överdriva och tycker det är roligt att gå till gränser, men samtidigt så blir det tankeväckare som är lite jobbig också. Varför har vi så här mycket grejer? Man ser till exempel i det här fallet min son. Han är 4 år och har så här mycket grejer, en sån här stor hög. Alltså den här lilla personen i relation till den här stora högen med saker. Det blir ju en så här, oj, hur gick det här till? Och har jag bidragit till det? Det är klart att jag är involverad här. Man står ju inte utanför samhället, även om man är en reflekterande person och kritisk och tänker efter. Så kan det lätt hända att man har för mycket grejer. Det har nästan alla. Ja, de ligger ju, de här två barnen ligger ju helt enkelt i skräp, om man ska säga. Det är ju för sig återvinning. Det gör jag på ett återvinningsställe i Bredaryd. Och de ligger då i hackat och tvättade plastbitar. Det ser ut som konfetti, det ser ut som något härligt, men också något. Det är också både härligt och hemskt. Det är ju liksom förskräckligt och allt det här hamnar i haven lätt och naturen och i oss själva och fisken och allting. Det är liksom bara, det är som helt superjobbigt. Och så är vi mitt i det här liksom. Det är så, hur ska vi göra? Jo, ja, men mina bilder är ju som jag kan säga, samtidsporträtt. Det är ju liksom min upplevelse och hur jag upplever samtiden. Och när jag gjorde den här Duration-serien som har med tid att göra, så vill jag liksom prata om våran tid. Just det här beteendet med teknik och lite så här ensamhet och isolering. Eller om man tror, det är, så här, det är inte så här bestämt om det är positivt eller negativt, men att man tittar på hur man har sett på ensamhet nu och under lång tid. Och därför vill jag ha de här äldre miljöerna. Så då är det Ljungs slott utanför Linköping. Som är ett 1700-tals slott. Och som har, de har inga pengar, så det är väldigt så här fin patina. Och det är allting är från 1700-talet. Så det är liksom måleri i hela rummet. Och så var vi där och jobbade i dagsljus, befintligt ljus. Mitt på vintern så är det liksom lite kallt. Det blir väldigt mycket Hammershöj och det vet jag om och jag tycker om det och är väldigt stolt av att jobba i den traditionen. Sådär. Så det blir väldigt mycket tid nu och då tid på något sätt. Ja, men det här verket Holding som vi ser här och vi har Absolute Dream i entrén. Det är ju stora projekt. Jag blev inbjuden till i Barkarby, ett byggföretag, Brabo, att göra en utsmyckning där. Och då hade jag rätt så stor budget och kunde ta i riktigt med tårna sådär. Och kunde ha assistenter och jag jobbar ju vanligtvis också med en kameraman. Och sen, men då kunde jag ha ljussättare och flera som arbetade. Så då kunde vi maximera drömmarna. Jag gillar ju sådär att överdriva. Jag är ju målare i grunden och kommer från, jag är väldigt förankrad i konsthistorien och i måleriet just. Så jag tänker mig att de här är mina målningar. Och här kunde jag ju måla med legot som färg, liksom, att man blandar och strör ut det. Och så jobbar jag ju med, även med de här bilderna, att jag
Men det, det är lite snabba puckar när man ska stå på i breda rid på återvinning och så är det en hangar med 2 kubiksäckar och så säger så, ja men du får välja färg liksom, du vet. Alltså man tar en steg, klättrar upp och tittar i några rader med säckar och så, vi har ju några timmar på oss, men jag kan inte stå där och välja all evighet, utan det är lite snabbt där. Även om jag har planerat bilden så är det ju ofta snabba beslut när man står på plats och får bygga upp det här. Så det var roligt att hälla ut 2 kubik plast på golvet. Och sen sopa ihop det igen. Men det var klart.